Dennis här igen. När människor runt omkring oss gör saker och ting som verkar meningslösa eller förstör för andra, så behöver det inte betyda att de är dumma eller korkade eller vill bygga en dålig och värdelös värld att leva i. Det är mer troligt att de inte delar den uppfattning som vi själva har om vad som är rätt och vad som är fel, och att de inte ser det vi ser. Förmodligen för att de inte vill det vi vill. Och det handlar ytterst om, som jag ser det, vilka tankar kring exempelvis tid, önskemål, status som de prioriterar, men som vi själva inte anser särskilt viktiga eller kloka. Men om vår avsikt är att kunna förstå andras beteende, hemma eller på jobbet, och i slutändan förändra det som händer och sker för att kunna bygga en sundare och klokare värld. Om vår avsikt är att förstå andras beteenden, så behöver vi först lyssna till berättelsen bortom det som händer och sker. Och först därefter så kan förändringsresan påbörjas. För jag menar, och det här är min poäng, alla är vi ju oberäkneliga och trångsynta emellanåt. Eller hur? I alla fall jag. Hej.